Jag heter Martin Hassler Hallstedt. Jag är KBT-psykolog och disputerade i februari 2018, drygt ett halvår sedan, på ett matematikprogram som heter Planetjakten. Det var vid Uppsala universitet. Jag har ett företag som heter Scientific EdTech. Det är där jag sitter mesta delen av tiden. Jag forskar på matematikundervisning i lågstadiet och jag tänkte utveckla ett optimalt sätt att lära ut matte i lågstadiet. Och egentligen på lång sikt hela grundskolan. Matte är det som starkast förutsäger hur det går senare i skolan. Kollar man på 5-6-åringars mattefärdigheter så är det som starkast förutsäger hur det går i slutet av nian. Och vi vet att utbildning är väldigt viktigt för psykisk hälsa på lång sikt. Det är det ena på individnivå. Sen är det på samhällsnivå. Kollar man historiskt sett så har matematikfärdigheter och naturvetenskapsfärdigheter en väldigt stark påverkan på länders tillväxt, alltså BNP. Så skulle vi höja PISA-resultaten med 50 poäng, det betyder att Sverige går från 24:e plats till 3:e plats i matte, då skulle vi höja BNP med nästan 1% per år. Jag tror att skolan kan dra nytta av min forskning genom att man kan sätta en standard för undervisning när det gäller matte i lågstadiet i första hand. Så för det här är, jag gör digitala verktyg, ett program som heter Planetjakten som hjälper elever som ligger efter i lågstadiet i årskurs 2 att komma ifatt i matematik. Så att det här skulle vara ett sätt att hjälpa lärare att hålla en god nivå i undervisningen. Jag kommer från ett sammanhang med KBT, alltså kognitiv beteendeterapi. Där har gjort ett föräldrastödsprogram som heter Komet som är spritt i hela Sverige nu och evidensbaserat. Det här, målet med det här är att fortsätta utveckla evidens. Nu har vi evidens för Planetjakten. Vi ser att det hjälper elever att läsa in ungefär ett halvår i matte i lågstadiet när de ligger efter. Och nu försöker jag utveckla årskurs 1 i matte till nästa sommar. Därefter årskurs 2, det tar ett år i taget. Och sen årskurs 3. Jag tror också att en viktig grej som jag vill att egentligen vetenskapssamhället eller kanske Skolverket eller vem det nu är utvecklar, det är bra tester. Tester som är digitala, som sparar tid åt lärarna, som är automatiserade, görs väldigt ofta och är vetenskapligt validerade. Till exempel att man kan ha uppgifter om reliabilitet, tillförlitlighet. Om en elev gör testet med en veckas mellanrum, då ska det vara ett väldigt högt samband mellan resultaten på de två. Om vi kan utveckla undervisningen, alltså den digitalt understödda undervisningen, i samarbete med skolorna, så kan vi göra det som verkligen används. För problemet har varit att man kollar 30 års forskning på matematikinterventioner, alltså hur stora är effekterna på matteprogram, så har de varit platta. Det har varit precis lika lite eller lika stor effekt oavsett tekniken. Tekniken har ju däremot sprungit iväg väldigt mycket. Så vi behöver implementera bra. Det är därför jag vill ha med skolor och, som kan hjälpa mig att göra något som lärare verkligen vill använda.